Ja, nu är vi ute till havs. Ganska fin fart. Västerut. Här är vakten. Rodret. Skotet. Seglet. Cykelman. Strumpor på tork. Men var har vi land någonstans? Inte så långt i ögat kan ha. Så att det är himmel och hav möts i horisonten. Snacka om vidra alltså. Oj, oj, oj. Havet, himlen. Och vinden. Så enkelt. Om man lyssnar då. Vad är det man hör? Lite. Det kommer lite mer vind. Ingen. Ingen i sikte, inget land i sikte kanske är det. Kanske är någon fågel där framme är någon segelbåt. Det hade varit ganska spektakulärt att se späckhuggare, men det tror jag inte jag kommer se denna gången. Det hade varit intressant hur späckhuggarna skulle reagera. Vad är det för någonting? En träplanka mitt ute på havet. Sådär ja. Nej, jag har inte tillräckligt med plats för att få med den, tror inte jag. Jag har ingenstans att lägga den. Det var oväntat. Upptäcka en planka ute på havet. Det är bra att undvika att segla på sånt. Ja, undrar vad det är för något spännande som ligger och flyter. Jag kan inte tala om allting som är här under vattenytan. Ja, det är jag och jollen, vinden och havet och himlen. Det är hyfsat enkelt. Det mojnar lite. Skulle sluta med filmen där, så blev det en cliffhanger precis innan jag kom fram till plankan. Jag tror jag ser. Först hörde jag ett plast. Jag tar den var den uppe ovanför utan att slängde sig på ryggen och så. Sen när jag upptäckte den såg den jättenöjd ut. Ja, jag vet inte om ni ser någon säl. Jag ser ingen säl i alla fall. Jag
ser vågor. Jag ser havet. Jag ser himlen. Jag ser molnen. Ja, det här är semester alltså. Snacka om vinter alltså. Här är... Oj, jag lutar mig framåt så vi kränger lite grann. Ja, en segelbåt där ute är det. Kanske har kommit från Danmark eller på väg till Danmark. Om man ska fortsätta i den här riktningen så tror jag att vi kommer till Danmark. Så det är ju en liten ledtråd var jag befinner mig då. Någonstans väster om Sverige. Oj, oj, vilket seglingsväder alltså. Helt underbart. Jag tror att om jag kommer stänga av kameran här nu så kommer det dyka upp något jättespännande. Därför jag vill ju gärna upptäcka något spännande, så därför stänger jag av kameran nu. Eller inte riktigt nu, men snart. Jag ska bara filma här också. Det här tycker jag är coolt. Precis utanför båten då. Och sen då. Oh, det var den här på båten. Ja, vi seglar. Här är mitt nummer. Så här ser det ut, akterut. Det rimmar ju. Så här, det är liksom att segla över något stort hav. Hav, hav och hav. Inget land alls. Jag skulle kunna befinna mig var som helst ju. Där man inte ser land. Ja, det är häftigt. Någonting framme där i horisonten, så något stort skeppsök eller någonting. Ja, tack för att ni tittade. Hej så länge.